jobba i Trollhättans stad. Det behövs många anställda för att sköta allt i en kommun. I Trollhättans stad jobbar ungefär 5000 personer. Om du vill jobba i Trollhättans stad finns många olika yrken att välja mellan. Du kan till exempel jobba på dagis eller sköta blommor i parker. Du kan också jobba med ekonomi eller vara lärare på skolan. Du kan ta hand om äldre personer eller jobba med att planera hur Trollhättan ska bli en ännu bättre stad att bo i. Alla lediga jobb hittar du på vår hemsida www.trollhattan.se/lediga-jobb.